Ska se om den här gruppen funkar. Hur då? Den här är avstängd. Plan 4. Så man byter korgar, eller ja, korgar byter man inte. Det är samma golv som har satt på nya väggar bara. Krympt ner korgarna lite grann har man gjort också. Entréplan. Oj, alltså. Det var ju rätt så fula de gamla korgarna. Den gamla inredningen. Det är samma korg men det är ny inredning på något vis. Plan 4. Entréplan. Så ser det ut, that's it.